grilllunchen med familjen blev inte riktigt som Timmy Pallin hade tänkt sig när stora lågor slog upp från hans gasolgrill på lördags eftermiddagen. Timmy Pallin i Kista hade precis installerat sin nya grill när den plötsligt fattade eld. Han berättar att han byggt ihop grillen efter alla instruktioner och att allt var rätt. Hela familjen var hemma men brandkåren lyckades som tur är släcka branden. Timmy har nu tagit kontakt med tillverkaren och går ut med historien för att varna andra.